Hej, jag heter Andreas och välkommen till AI Hästgård. Fy fan, det var inte som tänkt. Vi har en taggad kille här idag. Vi ska fara på öppen bana på Gunnaräng. Så vi får se hur det går. Åh gud vad ljust det har varit ute. Nu rullar vi. Åh hjälpet vad ljust. Jag ser ingenting. Vi får väga vad jag hämtar Gulliver från Blåsmark. Så nu åker han med oss också. Så ska vi åka till Gunnaräng nu. Och hoppa lite med både Gulliver och 50 då. Så jag ska hoppa Gulliver. Ja, får vi se hur det går. De har gjort en så gud som att det var en fin bana. Ja. Så, lite tävlingshinder är bra att träna på. Vi har ju aldrig fått provhoppa tävlingshinder, så vi får se hur det går. Ja, det har inte Gulliver heller gjort. Jag har ju bara mest hopptränat grejer. Här har vi dem. Sen ser jag. Days are cold and the cards are fold and the saints we see. Hur kommer man alltid säga, kan du titta om fagen ligger dig? When your dreams they fail and the ones we hail are the worst of all and the bloods run stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you. But with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. Det är som den där, bilden från Linda-tränaren när du sitter på 50. Liksom, allting ser ju professionellt ut, och så sitter du där uppe bara. It's where my demons hide, it's where my demons hide. When the call us the last of all, when the lights fade out, all the sinners crawl. So they dug your grave in the masquerade, will come calling out at the mess you down, but I am hellbound. Though this is all for you, don't wanna hide the truth. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my your eyes, they shine so bright. I wanna save their light. I can't escape this now unless you show me how. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside.
typ är här då. Mm. Han gjorde det bra. Helvete vad hoppar vi har. Är det gummibollsvarning idag eller? Satan i gatan vad han springer. Du är duktig pojken. Woho! Snyggt. Thank you.
andra. Ja. Ja. Ja, vi hoppade en bana på 1,20 och sen fick han gå något språng på 1,30. Vad är det här för något? Det märks ju att vi inte riktigt hittar varandra överallt, så det blir lite små kommunikationsmissar på de lite tekniska delarna, men det får vi jobba på. Vi är swifty. Ja, det är bara att träna vidare. Smådryg. Ja. Nej, men han är ju fin när ni är... När du har honom på plats och du hittar honom, så då hoppar ni ju bra. Ja, det blir en bra häst. Ja, han har bra psyke i alla fall. Han är ju väldigt cool. Ja. Och även om det blir lite fel så hoppar han ju. Han gör sitt bästa i alla lägen. Och orädd är han. Mm. Ja, men jätte, det kommer bli bra. Gulli var väldigt taggad idag. Han var pigg och framåt och hoppade faktiskt riktigt, riktigt bra. Han var inte tittig, fast sen det var lite tittiga hinder. Det var väl kombinationen han var lite osäker på när solen kom och lyste på hindret, så vart han backade av. Men annars så kändes han väldigt framåt och fina språng. Vi tog sista linjen här på krafthindren så på 1,10. Första gången han hoppade så högt, så det kändes bra. Jag har lite kliare på mig. Ja, lite kliare. Men han kändes faktiskt ändå, som sagt, väldigt... Väldigt stark i kroppen och taggad förhoppning. Okej, nu seriös. Då vill jag tacka för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den. Och likea klippet. Vad heter det då? Vad heter det? Gilla. Gilla. Så vill jag tacka dig för videon och jag hoppas att ni gillar den. Glöm inte att likea videon. Det går inte att säga gilla. Okay. Tagning 125. Okej. Okay. Då vill jag tacka för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den. Och glöm inte att gilla videon. Och prenumerera på min kanal, så ses vi nästa gång. Hej då! Kan du sluta skratta åt mig?